det egentligen kan man säga då, om man inte kan se traditionellt arbete eller anställning som ett alternativ, ja, får man hitta på andra saker. Just det. Och det var då du bara bartendrar och grejer då? Ja, men man får nog vara aktiv och, ja, och liksom få lite utlopp för energi och så vidare. Men om man tänker till som försörjning bara, ja, så är det inte bara livsstilsanställning på Televerket, utan, nej, det handlar om andra saker. Just det. Och det här med att starta eget och driva är ju roligt. Mm. Och det är en kreativ fas och så vidare. Så det tänker jag har varit en grej att... starta nya saker är roligt. Mm. Vad tycker du är liksom... Jag menar, alla som startar eget har ju sina varför. Och det roliga är att det är ytterst få som gör det för pengarna. Så många som inte driver eget tror. Mm. då. Mm. Men vad har varit dina, tror du, drivkrafter till att vilja vara egen just? För det är ju en ganska osäker väg då, ja, att välja. Det, precis, det har varit ett en väg som kanske inte varit helt frivillig heller. Ja. Med tanke på arbetssituation och så vidare. Mm. Nej, men min drivkraft har väl varit att kunna vara med och skapa något. Och sen också något värdefullt. Ja. Och sen också vara med och påverka. Mm. Det kanske mest det. Ja. Och sen så vill man ju gärna bidra till någon form av hållbar utveckling på något sätt. Så att... det har också varit en röd tråd att jobba med något som är samhällsnyttigt. Mm. Har varit ett drag. Och det, nu träffar jag ju din kollega David för ett tag sedan. Mm. Och jag har ju fått komma in i projektet lite. Och det är ju så imponerande på alla sätt. Och så många, som jag sa redan då med, jag sprang ju på det här frihandsdagen. Om vi ska hoppa rätt in i den matchen där. Genom att jag lite frustrerat vid något tillfälle skrev på LinkedIn att, och det var när alla började dela, ja, men nu ska vi till Almedalen och nu ska vi, och jag tänkte så här, varför finns det inte i Göteborg, varför ska allting vara på den sidan? Mm. Och då var det någon som skrev, ja, men vi har frihandsdagarna, och jag bara, vad är det för något? Ja, precis. Så, här då. Så att det är så roligt, ja, att vi är här nu. Men när ni, ja, men ta oss till Hur blev det här till? För jag menar, det är ju ett... Det här är ju inte som liksom, ska vi sälja lite saft vid vägen? Alltså, vi pratar ändå bananpyren. Vi pratar ändå liksom ett gigantiskt projekt. Ja, det behövs saft också. Ja, i och för sig. Ja. Men det är bra fråga. Jo, det är en stor mötesplats. Ja. Och det är anledningen att du inte har hört talas om det, för det är... Det är nytt. Mm. Det tar tid att etablera ett koncept och så vidare. En mötesplats är också svår att etablera. Det är svårt att nå igenom bruset. Nej, men jag och min barndomsvän David Björnelo som tog initiativet till detta. Ja. Vi tränade utomhus en dag under pandemin när gymmen var stängda. Ja, just det. Man var tvungen att vara utomhus och träna. Ja. Och då pratade vi som vanligt, bollade massa idéer. Och, ja, så. Och han har varit mycket i Almedalen, i jobbet. Just det. Och haft tankar kring, ja, men varför måste vi åka till Almedalen för att prata om västsvenska frågor?